Hej och välkomna! Detta är en liten film som handlar om mat och näring till äldre personer. Det handlar om maten till de äldre som är undernärda eller riskerar att bli det. De äldre som har några olika sjukdomar och som har en liten aptit. Vi vänder oss till omsorgspersonal och särskilt till dig i hemtjänsten. Men våra tips kan också passa för dig som vårdar en anhörig eller alla andra som är intresserade av att veta mer om hur man kan förbättra mat och omsorg för äldre och sjuka. Vi som medverkar är jag, som heter Kerstin, jobbar som dietist. Och jag heter Monica och jag är nutritionssjuksköterska. Jag heter Annika och jag är också dietist. Och vi arbetar tillsammans på landstinget. Och vi arbetar både på landstinget och emot kommunerna. Undernäring, det är vanligare än vad man tror. Speciellt hos patienter som har en kronisk sjukdom. Vilket många av våra äldre patienter har. Många patienter som skrivs ut från våra sjukhus har gjort en riskbedömning där. Och där har man sett att de är risk för undernäring. Eller att de till och med är undernärda. Och det är väldigt viktigt att man får information om det när man skrivs hem. Att de som är berörda får information om detta när patienten skrivs hem. Man har sett det, hur viktigt det är att man gör tidiga insatser. Då finns det olika orsaker till undernäring och det är sjukdom. Sjukdomsrelaterad undernäring är vanligt, speciellt i samband med ökad sjuklighet. Man får nedsatthet i sitt dagliga liv, man orkar inte att sköta sig. Som man brukar göra i det dagliga livet. Man får nedsatt livskvalitet, man får förlängda vårdtider och man kan se risk för ökad dödlighet. Och det här med minskad aptit som man har när man är äldre. Man har minskad lukt- och smaksinne. Det är ett tecken som gör att man kan utveckla undernäring. Många mediciner, många läkemedel som många av våra patienter har gör också det att man får symptom som yrsel, illamående och trötthet. Man kan ha tandproblem, man kan ha munhåleproblem, man kan ha svällningsproblem. Ensamheten gör att det är tråkigt att äta. Man kan utveckla depression som också är svårt. Man kan också ha en demens som gör att man glömmer bort att äta. Då tänker jag, Kerstin, hur kan man se tecken på undernäring? Det är ju väldigt svårt att se det med blotta ögat och det är ju därför det är så bra att vi har de här riskbedömningarna. Men ibland så finns det ju äldre som inte har blivit riskbedömda. Mm. Och då finns det ju några tecken som man kan titta efter. Det är ju att man går ner i vikt utan att man vill det. Mm. Och det kan man ju se om man tittar på kläderna så ser det ut som de är ett par nummer för stora. Man kan bli insjunken vid kinderna, man kan bli lite benig och tunn här runt axlarna. Alltså man ger ett skört och blekt intryck och man är ofta väldigt trött. Man har en liten aptit, man är inte sugen på något, man är nästan aldrig hungrig. Man tycker jämt att man alldeles nyss har ätit. Mm. Maten i kylen blir kvar och blir för gammal. Och om man ser de här tecknen, då är det dags att man ta kontakt med personens sjuksköterska eller med sjuksköterskan på hälsocentralen. Mm. Och när man då gör en vårdplanering, och den kan man då göra antingen inne på sjukhuset om man är inlagd där, eller så kan man göra den hemma i hemmet. Och det är väldigt viktigt att man ser till att alla berörda parter kallar det den här vårdplaneringen, var man nu gör den för någonstans. Och det är väldigt viktigt att biståndshandläggaren får information vad det är för problem den här personen har. Därför att det är biståndshandläggaren som kan göra de här insatserna i hemmet. Se till att man kan få hjälp, få assistans hemma. Man kan få, personen kan sitta med vid måltiden. Man kan behöva påminnas om att äta. Och man kan även få hjälp med matning. Det handlar alltid om en individbedömning när det gäller biståndsbedömning. Det är alltid individanpassat. Men det är också viktigt att veta att man inte ser till en enda måltid. Man ser inte bara till den matlåda man får hem. Utan man ska se till både frukost, man ska se till mellanmålen, kvällsmålet och man ska också se över nattfastan. Att man ser helheten. Mm. Och hur ska man då veta hur mycket någon behöver äta? Ja, det är ju svårt och vi dietister är ju duktiga på att räkna på sånt. Men de flesta äldre får ju inte träffa en dietist.
Så då kan man tänka så här, att den som har gått ner i vikt behöver äta mer mat. Man behöver mat med mer energi. Och man behöver förmodligen äta oftare. Så en kombination av mer energirik mat och fler måltider är det som de flesta behöver. Och sen får man ju följa upp det här med att väga personen och se om det går åt rätt håll. Väga patienten eller den äldre. När ska man göra det och hur ska man göra det? Det är ju lite olika i olika kommuner. Men ett bra riktmärke tycker jag är att man kanske försöker väga 2 gånger om året. Ha det som en bas. Är det så att man har en person som är eller en äldre som har just de här tillstånden med att man ser tecken på undernäring, att man gärna väger dem lite oftare. Man gör en bedömning med åtgärder och sedan så väger man dem lite oftare, kanske någon gång i månaden. Tills man ser att den äldre är viktstabil eller att den har börjat gå upp i vikt igen. Hur man väger kan ju också se väldigt olika ut och en del kanske har en våg hemma. Men de flesta som har nått det här tillståndet är ju att man inte orkar stå på sina ben. Ta tillfället när man är på hälsocentralen att väga sig där. Där kan det ju finnas en sittvåg. Eller man är inne på besök på sjukhuset. Där finns det ju också då sittvåg. Eller om man är rullstolsbunden så finns det ju även vågar för rullstolar. Att man frågar sig fram så man kan få en liten uppfattning om hur vikten ser ut. Även ute i kommunen kan det finnas vågar, alltså att man, om man har en lift hemma, vilket många kanske har, att man väger också i liften. Och då är det ju viktigt det här med att maten är ju en del i behandlingen, brukar jag säga, när det gäller framförallt kroniskt sjuka äldre. Om man har många sjukdomar, just det här med att det är faktiskt också medicinmaten. Att man förändrar konsistens, att man berikar maten. Viktigt det här med att man får lite och ofta, tycker jag är jätteviktigt. Ja, absolut. Och att man får mellanmål, att det räcker inte med en frukost och matlådan. Om vi kommer in på matlådan då. Många kommuner idag har näringsberäknad matsedel. Så att den matlådan som kommer hem i matdistributionen är ju beräknad till en måltid. Det finns många idag som delar på maten för att de tycker att portionen är alldeles för stor. Så man äter halva på lunchen och halva på kvällen till kvällsmat. Och då har man genast tappat en hel måltid egentligen. Så man får alldeles för lite energi i sig. Och har man en risk för undernäring så är det så att man fortfarande håller på att tulla på energin och går neråt mer i vikt. Så en matlåda är en måltid. Och det som kan vara viktigt i det här då när man jobbar runt en person som man misstänker är undernärd, att vissa kommuner har idag startat upp hemteam där man sitter i olika professioner och går igenom hur det är med den äldre i hemmet. Vad har man för förändrat behov? Behöver man mer hjälp hemma? Och där kan ju arbetsterapeut, sjukgymnast, sjuksköterska. Ibland är det enhetschef och i vissa kommuner så finns det även dietister med. Där man använder varandras kompetens för att lösa problemet så att det ska bli så bra som möjligt. Och för att vi ska minska risken för undernäring. Mm.